Här kommer en film om göken. Göken har ett speciellt lockrop så den låter på våren. I april till maj ska man höra koko, koko. Den tycker om att äta insekter och smådjur och färgen är lite grå och lite brun. När den får ungar så lägger den inte de ungarna i sitt eget bo, för den har inget bo. Utan den lägger sina ungar hos andra fåglars bon. Och då kan honan putta iväg äggen. Eller så kan ungen, när den har kläckts, putta iväg fosterföräldrarnas ungar eller äggen. Den vuxna göken blir ungefär 35 cm lång. Och här kommer nu då veckans skrivläxa. Skriv en rad med fina G och så kan du rita en bild på göken sen när du har skrivit färdigt. Gök. Göken blir ungefär 35 cm lång. Färgen är grå och lite brun. Den äter insekter och smådjur. Honan lägger sina ägg i andra fåglars bon. Gökungen puttar ur den andra fågelns ägg ur boet. Då kommer en liten film om hasselmusen. Och det är en liten mus som är väldigt sällsynt i Sverige och den är fridlyst här. Den blir ungefär 6-9 cm lång och den vill leva i buskar och är beroende på att det finns buskar där den lever. Den klättrar upp och bygger sina bon uppe i buskarna på sommaren. Men på vintern så sover den och har ett bo på marken. Hasselmusen tycker om att äta nötter och bär. Och här ser du hasselnötter som finns då och växer i Sverige. Hasselmusen har gulröd eller gulbrun päls. Och det är en söt liten mus. Och här ser ni där den kan sova på vintern på marken, ibland löv eller nere under rötter. Och ibland kan ett vildsvin gräva upp den på vintern när den sover och äta upp den. Här är läxan. Skriv en rad med fina H och rita en bild. Hasselmus. Hasselmusen har gulröd eller gulbrun päls. Den är mellan 6-9 cm lång. Favoritmat är nötter och bär. Hasselmusen bygger sina bon uppe i buskarna. På vintern sover hasselmusen i sitt bo på marken. Hasselmusen är sällsynt. Och sällsynt, det betyder att det inte finns så många.